Ja, jag heter Johan Falk, jag är mattelärare på Rudbeck Sollentuna. Jag sitter här på fysikinstitutionen och tänkte berätta hur man kan göra en cool grej i Google Docs för att göra enkäter, snabba enkäter man kan göra med sin klass och där. Skitsmidigt. Om du klickar på det som heter Drive här så kommer du in på det som tidigare hette Google Docs, nu heter Google Drive. Det är e-postgrejer då. Är lite utvalda grejer av det jag har gjort här. Här kan du får förmodligen upp en stor ruta som säger liksom, du kan installera det här lokalt också och synka filer och sånt där. Det är fiffigt. Det kan du göra precis som du vill. Om du klickar på skapa så kan du skapa ett formulär som man kan använda för att göra enkäter. Jag ska visa lite snabbt hur det kan gå till. Och sen ska jag visa hur man kan sammanställa de här enkätgrejerna automatiskt. Så man kan få en översikt över vad eleverna har svarat och sånt där. Här, ett formulär. Får heta mitt testformulär. Lite, jag vet inte, text man kan beskriva här. Jättefint. Så, exempelfråga. Vad tyckte du om utflykten vi gjorde senast? Eller något sånt. Frågetyp. Här kan du bestämma vad det ska vara för sorts fråga. Text, då får du en textrad de kan skriva in. Stycketext, då får de en hel ruta. Med text de kan svara och använda enter och liksom radbrytningar och sånt. Flerval. Då kan man välja något sånt där. Kass. Helt okej. Okay. Superbra. Något sånt där. Och sen finns det ett skönt alternativ här också. Jag lägger till annan. Övrigt så kan man skriva in en grej här också. Man kan göra en obligatorisk fråga om man vill. Kan vi testa det. Klar. Då har vi lagt till en fråga i det här formuläret. Här finns det en till exempelfråga. Kan vi redigera den genom att klicka på pennan här. Vi kan gå in och redigera den här också om vi vill det. Så, redigera exempelfråga 2. En annan fråga. Ska vi se vad vi kan ha mer här. Kryssrutor. Då får man liksom kryssa i hur många svar man vill. Välja från en lista. Då får man en sån här drop-down-meny. Oj, oj, oj. Ber om ursäkt för oljudet i min telefon som säger att jag snart har ett möte med min mentor. Skala och rutnät kan vara ganska kul. Här kan vi se kolumn 1, kolumn 2, kolumn 3. Jättefint. Så väljer bara tre kolumner på den här. Val 1. Val 2. Egentligen är de här kolumnerna val. Så val 1. Vi gör så här. Bra. Kass. Helt okej. Okay. Superbra. Något. Något att bedöma. Nu skriver jag slarvigt här. Men det är för att jag är lite slarvig just nu. Något annat att bedöma. Och sen så tycker jag om boken. Så tycker jag om genomgångar. Gångarna på tavlan. Ja. Sånt här. Klar. Och du kan lägga till fler grejer. Nu har vi två frågor här bara. Du kan lägga till fler frågor här uppe. Lägg till objekt. Så finns det massa saker man kan göra. Du kan utforska och testa själv. Det är inte så knepigt egentligen när man väl kommer in i det. Spara den här. Så kan du få se här nu. Här. Du kan se det publicerade formuläret här. Ska vi se. Det ser ut. Öppnar jag en ny flik. Här. Då har vi ett testformulär. Vad tyckte du om utflykten gjorde senast? Helt okej. Okay. En annan fråga. Något att bedöma. Kast. Helt okej. Okay. Boken är helt okej. Okay. Genomgång på talarna. Superbra. Skicka. Smack. Så har, har man samlat in ett svar i det här formuläret. Och den här länken. Ska vi se om jag stänger ner de här flikarna. Den här länken kan du ge till dina elever. Den här jättelång länk. Så att man kanske inte vill ha den riktigt så här. Då kan man göra så här om man vill. Om jag kopierar den här länkadressen. Högerklickar och kopierar den. Så går jag till en länkkortare tjänst. Det finns ett antal olika. Jag brukar använda den som heter tinyurl.com. Då kan jag klistra in den här jättelånga länken. Och sen så säger jag. Gör det till testutvärdering. Eller något sånt. Gör liten. Och så har jag fått en ny adress som är mycket lättare att ge till sina elever. tinyurl.com/testutvärdering. Jag
testar att skriva det här uppe. Så hamnar jag på det här formuläret. En sak till ska jag visa innan vi börjar kolla på hur man kan behandla svaren på de här enkäterna. Och det är här, vi ska se här, vilka som ska få använda det här formuläret. Som standard så krävs det att man tillhör samma domän, liksom att man är inloggad på Sollentuna kommunala skolor, att man är personal. Och det är kanske inte det man vill om man ska ha en enkät för eleverna. Så kryssa ur den och kryssa i. Nej, men det räcker väl förresten egentligen så. Jag tycker inte du ska kryssa i den här som gör att man samlar in namn, inte om du vill ha anonym, en anonym enkät. Okej, vad händer då? Jo, så småningom så får du ett kalkylblad som fylls mer och mer med data. Och här är en utvärdering jag gjorde förra veckan i matte. Ska vi se hur den ser ut. Det dyker upp då i din Google Drive, eller Google Docs, som det hette tidigare. Och här får vi stort jäkla kalkylblad med massa grejer. Det här kan du exportera till in i Excel och sånt där om du vill göra lite avancerat. Analys på det. Men, och det här upptäckte jag bara häromdagen, skitsmidigt. I en formulär här så kan du visa översikt över svar. Klick. Och så får du en färdiggjord grej som sammanfattar hur det lägger till här. Vad eleverna har kryssat i på olika val och sånt där. Skitsmidigt. Sen vill man förmodligen, när man fått en överblick så här, gå in och gräva lite djupare i datan så att man lär sig mer om vad det är för någonting. Men det är inte värre än så. Nu vad som händer, jag klickar här. Nu kommer jag tillbaka till kalkylbladet. Okej. Så, går det till. Smidigt. Bra sätt att få snabb feedback från eleverna. Det här, att jag sätter upp en sån här enkät behöver inte ta mer än 5-10 minuter faktiskt. Och att fylla i den behöver inte ta mer än 5 minuter heller. Kan vara ett bra sätt att avsluta veckan eller be eleverna fylla i enkäten hemma kanske. Jag vet inte hur mycket man kan lita på att det faktiskt genomförs då. Så det kanske är smart att göra i klassrummet så att man får in feedback från alla elever verkligen. Men, du fattar säkert. Hoppas det kan vara till nytta. Vi ses i en annan video. Hej då!